jingle bell, jingle bell rock, jingle bell swing and... Vi kommer från Thomasgymnasiet på behandlingsprogrammet, årskurs 2. Ja, vi har samarbetat med Mitt Strängnäs och håller skyltfästetävlingen i Strängnäs. Jingle bell, jingle bell. Med olika butiker här. Vi har tagit hand om marknadsföringen och hur så här reklambladen skulle se ut. Och det är tipspromenad och så får man rösta på finaste skyltfönstret. Sådana här frågor till alla butiker som ställer upp med den här tävlingen. Och här är siffran då som man ska rösta på, vilket som är finast skyltfönstret. Well time is a swell time to go gliding in the one horse lane. Den här, det är min egna favorit. På paus i präntan. Skyltfönstret. De har verkligen anstängt sig i det här. Och det är kul. Det är en stor familj. Melly. Alexandra. Alina. Vi önskar en riktig god jul. Jingle bell, jingle bell.